var det dags att tömma vattnet inför vintern så det inte fryser i rören. Den här filmsnutten är för dig som har en hydropress och har behov av att tömma vattnet. Det kan ju vara det att man inte har värmeslinga på eller att det ligger nedgrävt tillräckligt djupt så att det kan frysa. Och som i vårt fall, när vi skaffade landställe så fanns det ju inte någon instruktion. Och vi hade ingen som visade oss hur man gjorde. Därför tänker vi snabbt visa här hur man kan göra. Vi har en hydropress och börjar med att stänga av pumpen. Vrider den på noll. Sen ber jag frugan som är inne i huset att öppna alla kranar och tömma ur vattnet. Och eftersom pumpen är avstängd så kommer den ju inte pumpa upp något mer vatten. Sen har ju vi en varmvattenberedare under diskbänken så den får vi öppna längst ner och dränera ut det sista där också. Nu kommer vi ha värme inne i huset så det kommer ju inte börja frysa där, men om man nu stänger av och inte har någon värme så finns det ju risk för att det kan bli frysning ändå då. Sedan när det är tömt och det inte kommer något mer ur kranen, då kommer vi öppna här. Öppna den där. Och skruva ut den och köra tryckt luft in här. Så vi får ut hela systemet. I det här fallet så finns det en liten dräneringsskruv här också. För det som ligger kvar i röret här. Så den vill jag gärna också öppna. Sedan när vi har kört med tryckluften. Ja, då är det bara att lämna det för säsongen. Det tar ju ungefär 10 minuter innan den här tanken är tömd. Då när man har tömt ut vattnet och den här är helt tom. Då tar vi och öppnar här. Det fanns lite tryck kvar i tanken uppenbarligen. Hoppla, hoppla. Sådär. Då har vi tömt ut vattnet och tagit ur den här proppen. Då drar vi, i det här fallet så fanns det en sån här ballofix här som alltså en säkring att inte vattnet rinner, så gör att man kan stänga av och sätta på vattnet ganska smidigt. Så när jag vred upp den så, då kom det ut lite vatten här. Så nu är det ju helt öppet här. Och det är då jag blåser rent hela slangen. Så då sätter vi på tryckluften och står frugan där inne och kikar att det sprutar ut vatten och det sista som ligger i rören kommer komma ut i kranen nu då. Och jag för lite runt om så att det blir tryck i den där. Ja, den är nu då. Kör vi. Ja, fick jag klartecken där inne. Sådär. Sådär, perfekt. Då ska vi se, då var det bara sista lilla. Jag hade den här lilla ventilen som var här också. Ifall det har i den riktningen, ifall det ligger kvar lite grann som inte, så att inte det ligger och fryser till där. Så det droppar ut den här någonting, nu ska vi se. Ja då, jag ser när det droppar ur då. Droppar ur lite här i sista. När jag har tömt hela systemet, nu är det helt tomt. Det finns bara luft där i rören. Jag sätter tillbaka allting. Så jag börjar med den här lilla avtappningsskruven. Skruvar in den. Så. Sedan kommer det här på. Dra så det sitter hårt. Den där kan jag vrida på så jag vet att den är stängd också. Skruvar vi åt det där sista så att det är klart inför sommaren när jag ska sätta på det igen. Och det som återstår då i sommar, eller i vår, det är att vrida på pumpen. För den här kranen tänker jag låta vara öppen som den är. Finns ingen anledning att inte ha det tycker jag. För den kommer inte kunna pumpa upp någonting om inte pumpen är på i alla fall. Och den är av. Kranarna där inne har jag valt att lämna öppna.
Jag säkrar ju allting genom att dra ur kontakten till pumpen så det inte finns någon risk att något går igång. Nu finns det inte en chans att någonting kan frysa där inne. Nu var vi klara, det tog inte så lång tid. Jaha, då var våren äntligen här så det är dags att starta upp vattnet igen i sommarstugan. Och då börjar jag med, i och med att jag har en hydropress, att fylla i luft i tom behållare. I tom hydropress ska man alltså fylla i mitt fall, 2 bar. Och det gör man genom att man tar bort den här lilla plastskyddskåpan för ventilen. Och där fyller man i. Man kan ju göra det manuellt, men man behöver ju ha en barmeter då. När det är gjort, då är det bara att sätta på pumpen igen och låta vattnet flöda upp. Ja, mycket mer än så var det ju inte. Så, det vi öppnade i höstas för att tömma systemet och som i mitt fall då tryckte ur befintlig vatten i systemet med tryckluft. Det stängde jag igen då samtidigt. Men annars får man ju bara kontrollera att man har gjort det ifall man är osäker. Så att man stänger igen de ventiler som är öppna. Kanske om man har tömt ut både vattnet ur langen som går till kranarna. Men också ifall man har en varmvattenberedare. Så, då kör vi i lite luft här. Sen är det dags att sätta igång vattnet igen. Det ska bli skönt. Det är jobbigt att hålla på med vattendunkar här hela vintern. Hoppas det är sista vintern för min del som jag behöver hålla på med det här eftersom jag har isolerat pumphusen nu och tänker lägga värmeslinga i slangen så att vi kan ha året runt vatten. Ja, då tar vi bort det här lilla locket där och där sitter då den här ventilen precis som en vanlig bilventil. Och på andra sidan sitter då den här mätaren. Så vi kan komma emellan här och filma där. Där då. Och där ska vi kika då att vi har 2 bar tryck. Ja, det var tydligen tryck där inne. Men hur mycket var det? Ja, det var ju 2 bar. Nej, det var inte mycket med det. Då håller den helt. Behöver inte köra i någonting. Ja, men det var ju redan 2 bar tryck. Här, kanon. Slipper jag hålla på och fippla med det. Då var det bara att fylla upp vattnet och sätta på kranarna. Släppa ut luften. Det kommer ju skjuta på med lite luft där vart efter. Då börjar jag med att tillse att kranen är fullt öppen. Och den har jag ju inte stängt sedan jag stängde av vattnet. Utan det gjorde ju ingenting att den är öppen. Så den är fullt öppen. Då drar jag bara tillbaka den ett litet kvartsvarv där. Sen sätter vi på pumpen här nu. Så, borde det börja låta lite. Ja, ni hörde det sippra till där va? Så då har den börjat pumpa upp här igen. Ska den fylla den här behållaren. Och ska vi också se till att den får jobba in lite vatten i varmvattenberedaren. Och när den har fått göra det så sätter vi på den. Tänker inte sätta på den förrän den har vatten i sig. Ja, nu när jag satt på vattnet så kontrollerar jag då att den här ventilen för varmvattenberedaren, den är åtdragen så det inte kommer ut något vatten här. Och kan jag även passa på att kontrollera kopplingarna som är att det inte läcker någonting. Sedan är det dags att dra på vattnet så det kommer in till kranarna. Då är jag försiktigt för det kommer förmodligen spruta och ha sig här. I och med att det är luft i systemet så får du gärna, kan det stå så här försiktigt. Ibland smäller det ju lite och sådär, det är lite obehagligt men med tiden kommer vattnet komma upp där.
Bam!